Joakim Löfgren kommer till vinnarcirkeln igen och nu är det för tredje gången i eftermiddag, så det rullar på bra för Jocke. First Wise L, grattis. Tack så mycket. Comeback för dig, tre starter i vintras eller våras, det var bara galoppen, nu var det annat ljud i skällan. Ja, men han var inne och gick prolopp förra veckan och galopperade även då, så att han har i stort sett galopperat alltid när vi har tagit in han till Egersjö eller vi har kört lopp med honom, så att det är väldigt, väldigt små marginaler. Idag var ju det första gången som han höll ihop det då, så vi har väl aldrig tvivlat på att det finns en fin kapacitet i han, men han är lite för rädd för de andra hästarna för att han ska hålla ihop det och hålla sig till trav hela vägen, så han är en utmaning, men vi behövde det här, ett kvitto på att det är rätt häst att jobba med. Men gjorde han ju ett jättebra lopp. Visst gjorde han det. 14 första varv och så på i tredje och jag släppte ju många längder från start för att liksom låta han hitta sig själv och inte bli skrämd av de andra och sådär. Så att det var många plus på prestationen. Rullar på bra idag. Jo, men jag stod väl här för någon vecka sedan och sa att det har blivit bättre form. Det var smygform på de här i ett par veckors tid och sen så nu då på slutet så har det blivit det sista också, så att vi kan komma hit och hämta blommorna. Tre segrar idag, det var väl tre du tog förra gången, så det är det du ska slå nu. Ja, det var ett målfoto som jag, det var ännu hårdare med Azur än vad jag upplevde det, men det var kanske rätt häst som vann för den hade 10 raka och det var väl egentligen, ja, den var bra. Den fick ett mycket tuffare lopp och det var väl det var väl anledningen till att han hade 10 raka när han kom också. Han var stenhård, den danska hästen där som Jens hade med sig, så att det var ett drivigt lopp och det var kul att prova, men det var bara någon centimeter ifrån. Grattis till trippen i alla fall. Stort tack. Tredje segern till Joakim som har två hästar kvar också att köra. Tredje segern, den fixar First Wise L.